Hejsan allihopa, Emmy här. Om du har sett min senaste vlogg, så har jag den senaste vloggen från söndagen. Så var jag i Ullared efter en skyttetävling som ändå var ganska närheten. Så vi tog oss över där och gick in på Ullared på söndagen. Jag köpte en påse och lite andra saker som ligger i den här påsen. Så jag tror ni kan lista ut vad som händer nu. En Ullareds haul! Vi ska inspektera vad som ligger här. Men vi kan börja med ett klädesplagg som jag har på mig. Det är den här toppen. Det är ett linne. Det ser så här. Ett grått linne med så här ränder som går så här. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Och en polokrage. Och så ett linne som ni ser. Illamt. Sen har jag två klädesplagg till i den här boken. Ett par jeansbyxor. Vanliga ljusa jeansbyxor ifrån Demi Rebel. De sitter tajta nere. Inte så mycket märkvärdigt med dem. Fickor fram och bak. Sen köpte jag en grå tröja till. En sovtröja. Som ser ut så här. Den är grå. Långarmad. Tre knappar. Jag var ju i Ullared i november förra året. Så det blev inte så jättemycket saker därifrån. Det var mest en extra resa vi gjorde ändå när vi ändå var där. Och den, Ullareds haulen som är med i min julkalender, är den mest sedda videon jag har hittills på min kanal. Så jag tänkte det här kanske var uppskattat, därför gör jag även den här. Sen köpte jag ett mobilskal till min telefon. Jag har nu det mobilskalet jag köpte förra gången. Men det är alltid bra att ha ett. Jag vet inte nästa gång jag kommer dit, så det är alltid bra att ha ett liggandes på reserv hemma, för att de går lite sönder. Jag köpte även en nagelfil. Så här, man kan ta naglarna av den och sen på baksidan. Och sen fixa till lite så här på sidan här. Alltså jag vet inte hur många sådana här nagelfilar jag har haft i mitt liv. Alltså det här är en av mina favoritnagelfilar. Eller typ den nagelfilar jag använder. Så de kostar typ 8 kronor eller 7 vad de kostar. Så det är inte så jättedyra som man kan använda. Jag ser typ en där och ligger uppe. Sen köpte jag även en till sminkborste. Jag köpte en likadan i höstas. Jag köpte en likadan sån här contour brush och sånt. Så den är snedskuren så här. Det. Och jag gillar den jag har. Men jag bara till. Sen köpte jag även två rengöringar ifrån Nutriena i deras pink grapefrukt kollektion. Och det här var en cream wash och det här är en face wash. De två, alltså jag älskar deras Nutrienas serie i de här. Så du kan trycka tummen upp på den här videon om du vill se en huvud vårdsrutin. Jag tänkte göra en sån. Så du kan trycka tummen upp så får jag se om du vill ha en sån också. Sen köpte jag även Sochit för en shampoo. Det är två varje. Så det är L'Oreal Elvital Anti-Breaking Shampoo och L'Oreal Elvital Extraordinary Oil Shampoo. Så jag har de här även i inpackning. Sen köpte jag även ett troll. Ett torrschampo. Jag glömde bort vad det skulle heta. Ett torrschampo ifrån Proffs. Det här är för brunt hår. För annars om man tar sån här vitt hår eller så här blont hår, så blir det som typ grå. Men här blir verkligen så här bruna. Så att till sånt.
fick jag två. Jag köpte visst två nagelfilar. Köpte två tuggummin paket. Extra bubble mint. Sen köpte jag ett ljus. Det här luktar water mint and melon. Det ska ni veta, det här luktar jättegott. Ja, nu ska jag sluta lukta på det. Men jag måste tända och se hur det luktar i rummet. Men det luktar så här. Det luktar gott. Nu har jag en liten påse här. Det jag köpte ifrån Granier. Granier är makeup remover tool. Den här. Om ni har sett det förut. Sen köpte jag även en primer ifrån Wet n Wild. Jag köpte Maybelline's Fit Me Foundation och Concealer i Dews. Jag köpte inte pudret. Jag köpte istället Luminaire puder. Det här är ett fast pudret. Pumepuder. Ett matt. Ett matt puder. Förra gången köpte jag en löst puder. Ett matt. Sen köpte jag från Claudia en bronzer. Sen köpte jag även en ögonskugga ifrån Wet n Wild också. Och den här heter E252B Notley Nose Set. Aldrig testat, aldrig hört talas om, men det skulle roligt att testa. Här är jätteroligt av min klasskompis. Jag bara stod och väntade på lektionen skulle börja. Så höll jag mina saker och hon bara, är det dina rediga naglar eller lösnaglar? Jag bara, det är mina regler. Hon bara, de ser ut som lösnaglar. Så då blev jag väldigt så här, stolt. Så mina nagelband är jättefulla, men jag har ganska långa naglar. Så. Men de är bäst när jag har målat mina naglar, för då så står de i alla fall. Jo, jag har gått rätt håll, vad bra. Det är jättebra. Sen här köpte jag även två fotskruvar. Ja, måste vara typ sån här fotskruvsak. Jag har såna ansiktsmasker i samma märke. De ser typ likadana ut. Men det är ansiktssaker. Det här var en foot butter. Men dem. Sen köpte jag, som sist ligger i den här påsen, två spel. Det här heter rap i käften. Din vildaste berättelse på 20 sekunder. Så står det, förvirra motståndarna med ordbajs och ta hem spelet. Berättar om hur det gick till när Dracula och jag blev blodgivna. Du måste använda orden lugg, tag och fönstertittare. Så det här, och det här heter fördomar och tuffa val. Du kommer bli förvånad, förfärad och full i skratt. Och skratt. Och det står, ärligt talat, kan du gissa vad jag har svarat? Tuffa val, i hemlighet är du avundsjuk på folk som är snygga, rika, sexiga. Fördomar, spelar inte höga, anser sig vara smartare än vad du. Och vem skulle du kunna sälja gräsklippare i Sahara? Skulle du kunna sälja gräsklippare i Sahara? Det är så här, olika spel. Jag har ett musikspel. I samma serie, måste jag säga. Ni ser. Det fanns fyra stycken. Så köpte jag det här i november. Köpte jag musikcharader. Och jag spelade med mina kompisar nu i jul. Och det var roligt. Och så enkelt, så inte behöver ta så mycket. Eller så här, det här är jättestort och sånt. Så jag tänkte köpa även två till. Jag gav även bort. Det fanns en lila, jag kommer inte på vad den handlade om. Som jag gav till en kompis i julklapp. Så då måste jag testa. Så nu har jag de här. Så de här lät ganska roliga.
Jag älskar att skratta och ordbajsa kan jag göra väldigt ofta. Så är livet. Det var allt för den här videon och hoppas ni tyckte om den. Du kan trycka tummen upp, du kan kommentera, prenumerera. Och så får ni ha en så bra... Får ni ha en så bra dag och följ mig på sociala medier om du känner det. För allt är länkat i beskrivningen. Så hoppas vi ses i nästa video. Hejdå!